allihopa och välkomna till en ny vlogg, gravidvlogg vecka 31. Idag är det den 23 december, det vill säga dagen innan julafton. Jag känner mig otroligt sliten. Jag har jobbat idag på det där jag är anställd och slutade för typ 2 timmar sedan. Jag och Jesper har precis varit hos barnmorskan och jag kommer berätta om barnmorskebesöket när vi kör delen som är graviduppdatering. Men nu så känner jag mig faktiskt lite sådär småstressad för att jag har tagit på mig ansvaret att jag ska göra en fika eller så efterrätt tills imorgon på julafton och jag har också tagit på mig att jag ska göra en potatisgratäng och ikväll så ska vi hem till min mormor och ha uppesittarkväll så att jag har liksom lite att stå i nu på eftermiddagen innan vi ska till mormor. Nu hör jag prata, gud, andan är här uppe. Lugna ner dig Ellen, slappna av. Så, i alla fall, det är julhelgen börjar nu och jag ska filma så gott jag kan. Jag vet inte hur mycket av liksom själva julfirandet som jag kommer filma utan då ska jag verkligen försöka slappna av och bara ja, men umgås med våran familj. Men ni ska få vara med lite på förberedelserna här inför. Och det vi ska börja med är att vi ska göra då potatisgratäng. Sådär då, så att nu är jag igång och gör potatisgratäng. Så att här i så har jag även potatis och det är lök och vitlök. Det är mycket vitlök. 6 klyftor vitlök har jag här i. Och nu så bara, ja men steker jag upp det här lite. Nu kör vi i 1, 2, 3 deciliter vispgrädde. Och 1, 2 deciliter mjölk. Och sen självfallet salt och peppar. Och nu ringer min syster här också. Hallå? Hej. Hej. Jag har en fråga ikväll. Ja. Så där. Nu har jag lagt i min potatisgratäng i en form så här. Och ska bara täcka den med ost och sen in i ugnen. Come join in us all. The feeling is here. Nu ni ska veta, jag har legat i. Jag och Jesper inte ätit lunch idag utan när vi hade varit hos barnmorskan så åkte han direkt till Bromma. Det ligger liksom helt på andra sidan stan från Nacka där vi bor. Att han har haft sin skåpbil som han har även på jobbet på lagning i typ 2 veckor. Men den var klar nu så han har varit där. Och nu när han kom hem ska vi käka lunch. Det blir väldigt sen lunch, klockan är nu 2:30. Men här har vi i alla fall potatisgratängen, den blev toppenbra. Och sen här har jag nu förberett, så det här är gnocchi gnocchi. Där kommer han! Så, ni hörde, det blev lite ståhej nu när Jesper kom hem så att jag har nu lagt upp här. Men det här är, jag vet inte hur man uttalar det, gnocchi gnocchi med butternutpumpa och zucchini som jag har haft i ugnen. Det är massa grönkål, vitlökssmör, alltså det är väldigt mycket gottigt här på. Så att det här ska vi nu käka till en sen lunch. Och så dricker vi av den här, eller jag dricker av den här. Oj, vad går det där? Klockan är nu 6:30 på kvällen och jag vet inte om det var en dålig idé av mig att starta vloggen idag. För jag insåg ju, ja men typ nu, att det vart inte så mycket vlogg av den här dagen som jag hade tänkt. Utan när vi hade käkat våran middag så däckade jag i soffan. Alltså, jag bara la mig där. Jag tänkte jag skulle ligga där bara en liten stund. Och så sov jag tills klockan var 17:30. Nu är klockan 18:30. På den här timmen har jag bara, gud, jag måste förbereda cheesecaken för att den ska bli klar tills imorgon. Så att jag filmade inte det för att, alltså allting tar ju lite längre tid när man filmar. Men ni ska få se här i frysen. Här har vi en pepparkaks cheesecake som imorgon ska få en cola topping med lingon också. Så att det är pepparkaksbotten här och sen är det en vit choklad cheesecake här i som nu ska få frysa. Och nu ska vi då hem till min mormor och vi ska käka lite middag först och sen så ska vi spela bingolotto och ha uppesittarkväll så det blir så att det blir jag, Tilde och Jesper och så lilla Daisy. Och nu, alltså nu går jag runt och gör flera saker samtidigt. Jag vet, jag ska bara vlogga när jag vloggar men nu är tvn avstängd. Jesper har redan gått ner till bilen, jag är lite stressad. Så att ja, vi ska uppesittarkvällen och på vägen till mormor så ska vi åka förbi och hämta upp sushi till mig och Tilde. Och så ska vi köpa pizza till mormor och Jesper. Gud vad jag snackar. Och det här är min outfit. Jag har på mig en beige klänning som är lång. Inte en gravidklänning utan jag har bara gått upp i storlek. Och jag kan faktiskt länka den här klänningen i beskrivningen. Den är från Bubble. Little bed toys that cuddle and woo.
natt. Vi har precis gjort uppesittarkvällen och vi kommer ut. Och det snöar natten till julafton. Oj, jösses, där var en hund på väg att kliva på min lilla tuss. Men alltså, så idylliskt bara. Jag är svintrött. Jag var svintrött redan innan uppesittarkvällen. Så att nu ska vi kliva in här i bilen. Och så ska vi åka hem och sova. Hallå allihopa och god fortsättning. Jag hoppas att ni alla har haft en jättehärlig jul. Sist jag hade uppe vloggkameran så var det ju torsdag den 23 december och det var uppesittarkväll hos mormor. Det var en lite stressig dag där så att jag känner själv att det materialet jag levererade, jag vet inte hur mycket det blev av det. Men nu sitter jag här i alla fall. Det har varit jul för min del. Idag är det tisdag den 28 december när jag är uppe vloggkameran igen. Jag kände det på julaftonsmorgon när jag vaknade att nej, jag ska inte vlogga idag utan jag ska bara ha jul med min familj och ha det mysigt. Så vi firade jul hemma hos Jespers mamma och hennes sambo tillsammans med min mamma och min syster. Så väldigt så här liten och intim jul med bara absolut närmsta familjen. Och sen på lördagen, alltså dagen efter julafton, då låg vi i soffan här hela dagen. Alltså jag överdriver inte, jag låg här hela dagen. Jesper tog alla Daisys promenader förutom en. Jo, han gick ut då, men då gick vi tillsammans. Och då var klockan väl, jag var kanske klockan vart 8 på kvällen. Det var första gången jag gick ut den dagen. För annars låg jag bara parkerad i soffan. Jag har fått tillbaks min den här tröttheten. Men nu tror jag verkligen, nu tror jag inte det handlar om att det är min sköldkörtel eller att det är D-vitaminbrist eller något sånt som var förut. Utan nu är det bara, jag känner mig supergravid helt plötsligt. Och jag är trött och jag behöver typ, ja men jag behöver ligga ner och vila. Så att i lördags gjorde vi det och jag sov också en hel del. Så att Jesper låg här i soffan och tittade på film medan jag låg ovanpå hans bröstkorg. Han hade handen på min rygg och jag låg och sov. Men det var en skön och välbehövlig dag så där efter julafton. Och sen på söndagen så var vi hemma hos Jespers pappa och hans sambo och firade jul. Vi hade lite jullunch och delade ut julklappar till varandra och hade bara en jättehärlig stund helt enkelt. Och sen igår då så var jag tillbaka till jobbet igen. Jag jobbar ju min sista vecka som anställd nu den här veckan. Och jag jobbar bara 30%, så det vill säga jag jobbar 3 timmar per dag. Så att igår jobbade jag och jag har även jobbat idag. Och nu har jag slutat för en stund sedan och jag sitter här och pratar med er. Och jag ska erkänna för er att det tog emot för mig att plocka upp kameran idag. För att jag är trött och jag känner typ att jag har kommit till den punkten i min graviditet nu att det räcker liksom att jag gör en sak per dag och sen känner jag mig ganska nöjd, sen är jag typ trött och jag känner att nu har jag jobbat idag med här det är anställd och jag har tvättat mitt hår och jag har sminkat mig och då kände jag nej men nu är jag helt slut, men jag tvättade också håret och sminkade mig för att jag skulle vlogga så att nu får jag väl lov att bita ihop och liksom försöka sluta bara. Lättare sagt än gjort. Men nu sitter jag här i alla fall. Jag tänker som att det här blir typ en julvlogg med tanke på att vi började på uppesittarkvällen. Så jag har placerat mig här vid julgranen. Och brasan är på och vi ska nu köra delen som är gravid vecka för vecka. Nu är vi i gravid vecka 31 och som jag sa alldeles nyss så har gravidtröttheten slagit till ordentligt nu. Jag känner verkligen av att jag är gravid. Det är liksom, att ta djupa andetag känns liksom lite ansträngt nu. För det känns som att mina lungor typ upptryckta. Min mage är så stor. Och större ska den tydligen bli. Vi var hos barnmorskan i torsdag som jag sa till er. Och då var vi ju där för att vi skulle mäta magen helt enkelt. Vi mätte i vecka 25 och vecka 29. Och då visade liksom SF-måttet att när man mäter livmodern, hur stor livmodern är, att den växte då på mig väldigt snabbt. Och mellan vecka 25 och vecka 29 så växte livmodern med 5 cm på längden. Så man mäter från blygbenet upp till kanten på livmodern. Ja. Jag låg fortfarande inom normalkurvan, men det var på väg till att tippa över. Så då sa min barnmorska, vi bokar in en tid om 2 veckor igen och så mäter vi en gång till och ser hur det ser ut då. Växer det fortfarande väldigt fort så får vi boka ett tillväxtultraljud. I torsdags gick vi dit bara för att mäta då och vi mätte igen och då visade det sig att magen hade växt 0, alltså inget alls på 2 veckor. Så att nu var det istället att, istället för att kurvan gick upp så gick den plötsligt ner. Så att nu har faktiskt min barnmorska bokat in ett till besök bara en vecka senare den här gången för att hon vill se att, alltså, även om det först växte fort och att liksom
nu ligger fortfarande inom normal, så ska man följa sin egen kurva. Och nu följer inte jag min egen kurva, för nu har den plötsligt gått ner. Och det är viktigt att livmodern växer hela tiden, så att därför så ska vi på torsdag igen, dagen innan nyår, gå och mäta. Och förhoppningsvis så har livmodern växt lite då, och har den inte gjort det, då får vi antagligen gå på ett tillväxtultraljud. Så att ja, jag är inte orolig ett dugg, men jag tycker mest bara det är skönt att de tar det liksom seriöst och verkligen kollar upp hela tiden, så att allting säkert är bra med bebis i magen. Men vad jag tror, så tror jag att allting är jättebra med lilla Em i magen. Jag känner henne i princip hela tiden röra sig i magen, och när jag säger hela tiden, då har det varit på den nivån att jag sa till Jesper en dag, jag bara, alltså jag undrar om hon ens någonsin sover, för att jag känner henne, alltså nästan konstant känner jag hur hon bökar runt, och ja, alltså hon kanske rör sig även i sömnen i och för sig, hon behöver inte ligga blickstilla bara för att hon sover, men jag känner henne mycket och tydligt. Och en stor skillnad nu jämfört med kanske 3 veckor tillbaks är att jag känner henne även när jag står upp och när jag är ute och går. För innan har jag i princip bara känt henne när jag har liksom legat ner i soffan eller i sängen och varit, alltså, lugn. Då har jag känt henne. Men nu har det varit att när jag har gått promenader, när jag har gått runt sjön och så här, alltså gått liksom lite powerwalk, så snabbt jag kan gå powerwalk nu när jag är gravid, så har jag ibland varit tvungen att bara, nej, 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 stopp, nu stannar vi, för att jag måste stå still, för att jag bara känner hur hela magen bara rör sig medan jag går, så jag bara, jag måste stå still, för det, jag tycker att det är jättemysigt när hon rör sig, men det kan också ibland vara lite obehagligt när det blir liksom så här mycket. Men jag tycker också att det är så häftigt att känna liksom henne mycket. Och när vi var hos barnmorskan i torsdags också, så frågade jag henne om hon kunde känna hur hon ligger. Hon sa att nu ligger hon med huvudet ner i mitt bäcken, men hon är fortfarande ruckbar. Det vill säga hon är inte fixerad, men hon ligger på rätt plats. Men huvudet ligger ner här. Här ligger ryggen och rumpan. Och typ här borta i fötterna, så hon ligger med benen rakt över. Sådär. Och jag tror att det nog kan stämma ganska bra, för att det stämmer överens med, ja, men hur jag känner hennes rörelser i magen. Så då, vi ska gå in i gravidappen här. Och det är som sagt gravidvecka 31. Det är dag 216 som jag är gravid. Och det är 64 dagar kvar till beräknat förlossningsdatum. Vilket betyder att vi idag har avklarat 77,1% av den här graviditeten. Så här står det om bebis i vecka 31. Då står det längd 41 cm, vikt 1600 gram. Mina organ är nästan helt färdiga nu. Det är lungorna som tar längst tid. Och så behöver jag lägga på mig mer hull. Magen börjar bli lite trång och kanske känner mamma att mina rörelser håller på att ändra karaktär. Från att ha varit kraftiga som slag eller spark är det nu mer svepande och dragande. Och det stämmer ju verkligen, för att nu känner jag inte liksom sparkar, utan jag känner verkligen hela magen rör sig när hon flyttar runt där inne. Om jag är mammas första barn är det ganska vanligt att huvudet redan nu fixerar sig ner i bäckenet. När det gör det kan bäckenet helt plötsligt kännas mer stabilt igen. Ofta börjar mamma tycka att det känns ganska tungt och jobbigt nu, och inte undra på, jag är ju ganska stor. Men fortfarande är det några veckor kvar som jag kan växa till mig lite mer innan det är dags att mötas. Och det är ju en sån grej som jag sa, jag känner mig verkligen gravid nu. Jag känner att nu börjar magen liksom nå den punkten när den börjar bli lite i vägen för mig i mina liksom vardagliga sysslor. Jag tycker att det är lite jobbigt att böja mig ner och till exempel knyta mina skor eller böja mig och plocka upp bajset när jag är ute och går med hundarna. Då är det så här, och det blir också värre att böja mig då för att jag har på mig vinterjackan. Och vinterjackan börjar bli lite tajt nu, så nu vet man att man har på sig kläder som stramar lite, och så ska man liksom röra sig, och så känner man mest egentligen att man bara stå still. Och sen är det väl också att jag känner att jag blir kissnödig hela tiden. Det känns verkligen att hon ligger med huvudet ner och trycker på min blåsa, för att jag kan känna att jag blir extremt kissnödig, och jag blir det väldigt ofta. Då är det så här, jag kommer kissa på mig, och jag kommer kissa en halv liter. Men när jag väl går på toaletten så kommer det typ så här lite. Och jag har inte urinvägsinfektion, för det har vi kollat hos barnmorskan, utan hon sa det är antagligen bara för att bebis ligger med huvudet ner och trycker på min blåsa hela tiden. Och det här betyder ju också att jag går upp och kissar en del på natten. Så det är bara såna här vanliga gravidkrämpor som somliga får, och det är ingenting som stör min livskvalitet. Jag känner mig bara lite trött, och jag känner mig, ja men, gravid, och jag känner mig liksom att jag börjar bli ganska stor nu. Ja, men det skulle man kunna säga. Jag minns inte ens hur min fiffi ser ut, om man säger så. Så stor i magen nu att det går liksom inte ens att böja sig för att se. Det spelar ingen roll hur den ser ut egentligen heller. Den ser väl ut som innan, antar jag. Men
magen är i vägen när man säger så. Och nu kan vi då gå över i appen och läsa vad det står på mamma. Och här står det faktiskt, ironiskt nog, jag sa det alldeles precis, men det står så här: din mage är nu så stor att den påverkar din rörelseförmåga i nästan allt du gör. Det är svårare att böja sig ner, vända sig i sängen eller ta sig upp ur soffan. Din kropp har kanske också börjat reagera med sammandragningar där du tar i för mycket. Det är ett tecken på att du bör ta det lugnare. Nu går du ut i ungefär 20% mer syre för varje andetag och mer koldioxid behövs för att säkerställa rätt syrenivåer för dig och barnet. Lungorna får därför jobba hårdare, vilket kan göra att du känner dig andfådd och pustig. Så dra ner på tempot. Har du inte redan anmält dig till en förlossningsförberedande kurs så är det hög tid att göra det nu. Så att det är ju verkligen som jag sa. Nu är magen stor. Den påverkar mig. Och ja. Och det där med förlossningsförberedande kurs. Vi ska faktiskt i januari gå sån här profylaxkurs och lära oss att andas. Men mer om det när det är aktuellt. Och ja, det var väl allting för graviduppdatering vecka 31. Jag har pratat i 20 minuter nu. Jag ska se till att jag klipper ner det här ordentligt så att inte ni behöver höra på allt mitt babbel här. Men innan vi avslutar den här delen helt och hållet så ska vi såklart ta en kik på den stora magen som uppenbarligen inte har växt någonting de två senaste veckorna. Så där då, här har vi magen i vecka 31. I tightsen då, först och främst. Och sen då utan tightsen. Från sidan. Framifrån. Och andra sidan. Som vanligt så kikar vi nära också. Min navel är fortfarande in. Den här flärpen hänger kvar vecka efter vecka. Och ja, så där ser magen ut. Bebis. Magen. Och hörni, nu eftersom att det har varit jul och vi har våra föräldrar, det vill säga lilla Ems mormor och morfar och farmor och farfar, som också ser väldigt mycket fram emot att hon ska komma, så har ju vi fått lite julklappar som är specifikt till henne. Och jag tänker att det kanske kan vara lite kul för er att få se vad vi har, vad lilla Em har fått för bebissaker nu i den här graviduppdateringen. Och ni vet ju att jag har sagt under veckor nu att vi ska få in lite mer färg i hennes rum. Och det är faktiskt bara en enda sak som jag önskade mig julklapp på. Den här julen har jag varit fruktansvärd mot mina nära och kära. De har frågat, vad önskar du dig i julklapp? Och jag bara, allt jag vill är att lilla Em ska komma ut frisk och kry när hon väl föds. Alltså det är allt jag har i huvudet. Jag har inte varit i julmod speciellt mycket. Utan jag går bara runt och tänker på min bebis att hon har det bra i magen hela tiden. Men det var en sak jag önskade mig. Det var ett babygym. Och den enda jag sa det här till var dessutom min mamma. Och hon köpte den. Och det här babygymmet, det är så fint och det är färgglatt. Så att det här har ju jag haft koll på nätet ett tag och jag tyckte färgerna var så fina. Och här ska vi se. Alltså, ser ni vad fint det här är? Nej, jag ska filma det med handen så ni får se bättre. Det är ett så fint babygym. Så att så här ser det ut. Så ni ser att på sidan här, det här är så jättemjuka, fluffiga kuddar med olika färger runt hela. Och sen i mitten så är det bara en platt madrass så här och sen lite gulliga djur med, det sticker ut också så här, tycker jag var lite fint att det inte bara är påsigt utan det är lite kul man kan pilla på så. Sen är det då den här bågen med grön och gul och rosa och sen och den där är spännande, det vet jag att du tycker. Och sen är det då de här leksakerna som hänger, så det är dels en sån här som låter lite kul. Det är en enhörning med också en sån här bitring som är lite spännande att pilla på. Vi har en spegel, det är liksom inte värsta bra spegeln. Ni ser att den är lite wobblig, men en spegel. Sen så har vi den här lilla nallen. Och sist men inte minst en stjärna, och lyssna på det här ljudet. Ja, så den låter lite kul också. Var det fin Daisy? Var det fint babygym till lilla Em? Och även nu, fast det har gått flera dagar sedan julen och vi fick det här babynästet, så har vi faktiskt haft det här i vardagsrummet. Bara för att det är så himla mysigt att bara ha det här och titta på det och alltså så här, se framför oss. Vi har ju legat här i soffan och haft den här nedanför och bara tänkt och drömt och sett framför oss att om bara ett par månader så kommer liksom lilla Em ligga här i babynästet bredvid och så himla mysigt. Sen utöver det till lilla Em så fick vi lite kläder. Från Jespers pappa och hans sambo så fick vi den här jättesöta klänningen. Och den här är lite större, den är i storlek 68, så det står 4-6 månader. Så att den här blir ju mer till
ja, men sommaren kanske att hon kan ha den. Och till så fick hon matchande tights. Och båda de här är från Newbie. Och sen så fick hon även en badblöja. Nu är det ju ganska långt kvar tills hon kommer kunna bada och sådär. Men de har köpt den här i en större storlek så den ska passa till hösten typ. Men den var ju så söt. Så det är en rosa blöja med små dinosaurier på. Otroligt gullig. Och sen då sist men absolut inte minst. Jag började gråta när vi öppnade det här paketet. Jag har mycket gravidhormon, jag gråter ganska lätt. Men det här är då någonting som min syster Tilde har stickat själv till lilla M. Och jag blev så berörd att hon har... Jag menar, alltså ni vet när man får någonting som är hemmagjort. Det betyder så himla mycket. Så det är då en filt. Ni ser ganska stor. Som hon har, jag menar, ni ser stickat jättemjukt stickat garn. Och sen på andra sidan har hon sytt då på ett tyg som är mjukt mot kroppen. Och det var ett sånt fint tyg också när det var. Ni ser, det är små lejon. Så att, ja, när jag öppnade det här paketet, då brast det för mig. Jag bara, har du gjort det själv? Men så himla fin. Så att, ja, jag är så tacksam för alla de här fina presenterna som vi fick till lilla M. Nu vill jag ju bara att hon ska komma. Eller, nej, hon ska inte komma än, men jag vill att tiden ska gå så att hon kommer i tid. Hörrni, jag är ledsen att säga det, men jag kommer att avsluta vloggen här, trots att jag knappt har vloggat. Det här är en sån vlogg som jag... Alltså så här, det tar emot lite för mig att avsluta den och ladda upp den. För att jag känner inte att jag har levererat någonting direkt. Men det är graviduppdatering och jag ska vara ärlig och jag mår jätteilla. Och nu har det väl gått typ 2 timmar. För efter jag filmade det så började jag från ingenstans må så illa. Och det går liksom inte över. Alltså nej. Jag stressar ju upp mig också för jag har sån spyfobi, men jag vet ju att jag mår ju illa till och från, typ, ja, inte varje dag men några gånger i veckan, och jag brukar inte kräkas, men ja, det är jobbigt att må så här illa, så att jag tänker att jag faktiskt avslutar vloggen här. Det blev en lite annorlunda gravidvlogg den här veckan, men ja, sanningen är väl helt enkelt att jag mår inte tillräckligt bra för att orka filma helt enkelt den här helgen och ja, idag, och jag vill gärna hinna få upp den här innan jag går in i vecka 32. Så att jag säger tack för mig för idag. Jag hoppas att ni har haft en härlig jul oavsett vad ni har gjort. Om ni har firat den eller inte så hoppas jag att ni har haft en härlig helg. Och ja, tyckte ni att den här videon var bra trots allt så får ni mer än gärna lämna en tumme upp. Och så ses vi snart igen i en ny graviduppdatering. Då är vecka 32. Och förhoppningsvis mår jag inte illa när jag ska filma den. Så till next time, ha det bäst. Hejdå! Oh.